Men det har nu varit, alltså ingången har ju varit musiken och allting ligger inbäddat i musiken. Döden och det jublande och kontrasten däremellan. Så man hör först så kommer de låga rösterna och de låga instrumenten och sedan kommer de ljusa rösterna och de ljusa instrumenten. Och jag tycker det är väldigt, väldigt vackert. So at some point during the show I kind of am impersonating the figure of Jesus. That it's a bit of a responsibility in a way. Det første, jeg kommer ihåg, det var, at Ørjan sagde en hyldning til livet, som jo er vældig tankevækkende med tanke på, at det er en dødsmesse. Även om det är ett rekviem så är det mycket hopp också och mycket ljus. So we are actually in a very exciting day because it's the first day with the orchestra, so things are slowly coming together. Yesterday it was the first one with costumes and pictures, and today finally we get to hear the orchestra live, and it's so powerful to actually hear the music from the orchestra and the chorus and the dance mingling in the middle of all this. First of all, because you really hear their voices so close, and that also gives us a very strong energy. So you feel that there is something in the space that gives you a kind of little level of. Början på Ricordare som är en solistsats där det är en cello som har en melodislinga som är ju väldigt, väldigt vacker. Där alltså orkestern och solisterna sjunger väldigt kammarmusikaliskt. Och de här melodislingorna kommer liksom tillbaka. Alltså så är det väldigt mycket i hela pjäsen. Jag tycker övergripande så tycker jag alltid när man lyssnar på det här verket att man ska vara väldigt uppmärksam på motsättningarna hela tiden. Det är hela tiden ljus, mörker, fortepiano, meditation, nästan meditativt stilla till kaos. Jag är väldigt intresserad av det här med flödet och musikalitet i mina verk. Oavsett om jag gör teater eller ren dans eller såna här hybrider med sång och dans och orkester och sådär. Och det tror jag man kan ta till sig, vare sig man är insatt i scenkonst eller inte. Men det är så jag är och det är det jag själv tycker om att titta på. Det är så jag bygger mina föreställningar. Vi har ju lekt med de här bilderna. De här arketypiska bibliska bilderna. Med Maria Magdalena och Jesus och sådär. Men vi berättar liksom inte en linjär historia så att de dyker upp på sina ställen. Alltså scenen är ju nästan som en vit canvas. Bente Lycke Möller har ju gjort ett rum som är väldigt rent. Vi kan ju jobba rumsligt, inte bara på det horisontella planet, utan vi kan ju även jobba med den här trappan. Så att jag älskar det där rummet och hennes, den här renheten. Så tror jag också, at han lagde väldigt stor vægt på, at det her det er ligesom vanlige mennesker. Og det er selvfølgelig noget, jeg må og skal anvende i forholdende til kostymearbejdet. Ingen et ligesom teatralt, ingen et ekstravagant, vanlige mennesker, men hur fan ser de ud? Altså det er jo også et begreb, som er mångsidigt, om man så må säga. Det är mycket människor på scen. Vad blir det? 2/3 kör och 1/3 dansare. Det intressanta är att mixa just den här fysiskt väldigt tränade kroppen och den vanliga kroppen. Sådär. Men det är väl det där med den här vanliga människan, den fysiskt vanliga människan som är någon slags
äkta kropp som jag kan relatera till. Jag ser den varje dag ute på stan. Det blir något otroligt ärligt och rörande och fint och på riktigt. Jag försöker nog att abstrahera och inte göra en linjär berättelse eller att på något sätt hålla det lite öppet. Det är ju inte bara vi 55 utövare på scenen, utan det är ju någonting som vi gör tillsammans med publiken. De måste bli någon slags medkreatörer i sina egna huvuden. Och för att de ska kunna bli medkreatörer så kan jag inte ge dem allting. Han hintar liksom bara, han visar en riktning utan att peka med hela handen liksom. Så att det är en sån fin balans emellan att tolka för andra. Alltså att göra en tolkning, men utan att tolka för mycket. Så det är fortfarande jättemycket för folk själv att jobba med. Och jag tror att alla som går in och har sett den kan komma ut med helt olika bilder, helt olika associationer, helt olika uppfattningar om vad det är de har sett.